Nej, jag tror att du kan bli en av våra största alltså. Det tror jag. Kom då. Var det fin? Ja. Mm. Smart litet kex. Ja, nu ska jag in med grabbarna här. Du vet, vi hörs. Ja, vi hörs. Det var roligt att träffa dig. Ja. Grabbar, har ni hört om vår idé? Vad vi har planerat? VM-låt! Ja. Gillar ni inte det? Det är väl ganska många som är VM-låtar nu, känns som. 15-20 stycken. Va? Det är inte 20 stycken som har gjort officiella VM. Alltså, om det är alltså, riktiga officiella. Äkta VM-låten. Vi snackar officiella VM-låten. Official sound. Ja. Och laget. Vi har ju Albin Ekdal. Vi känner ju Albin Ekdal. Tjena. Så han kommer vara med i videon. Summerburst har vi varit. Ja, kabana. Vi älskar ju Summerburst. Fan. Ha? Ni gillar att festa. Alltså om det är officiella och spelare ska vara med, då är det ju fan klart man gör. Då är det klart man gör. Det är... Woo! Ska vi vara? Vi kör! Nu kör vi! Kör vi! Action! Kör vi! Kör vi! Woo! Yes! Vi kör! Oh. Jag tror, är det året? Hörrni, grabbar! Få in den här! För det gillar kidsen! Ni har ju barnfärd! Vad är den heter den här? Fuck you-moden! Du vet du! Vi åker ner med flaggor i vår hand. För vi ska stödja våra land. Och vi ska sjunga allt vi bara kan. För det är Sverige som ska fram. Vi sjunger nu. Taggarna ut för din match nu. Sist var 06 men nu är vi farliga. Skapar det kaos när vi sa ciao Italia. Ingen spelar roll, bara vinst upp. Vi sjunger ut, tar över hela stan. För det är VM nu med våra kurs på plan. Vi åker ner med flaggor i vår hand. För vi ska stödja våra land. Och vi ska sjunga allt vi bara kan. För det är Sverige som ska fram. Vi sjunger upp. Fixa frippan, din match idag. Jag köper giris, din match idag. Jag tar en geting, din match idag. Jag pillar in en feting, din match idag. Fattar ni eller? Jag känner mig fri. Vi sjunger.
flaggor i vår hand. För vi ska stödja våra land. Vi åker ner. Jag vill inte vara med i någon musikvideo. Lallare.